Ja, kära åhörare och tittare. Som ni kanske minns en del av er så bestämde vi oss för att vi skulle ha en liten frågelåda eller frågestund härifrån EU-parlamentet. Och det här är då vårt första försök att svara på en del frågor som vänliga människor har skickat in till oss. Och jag ska försöka att inte bli alldeles för långrandig när jag svarar. Annars är det ju en risk att gamla politiker blir det. Den första frågan lyder så här. Vad är den största skillnaden mellan att vara i Europaparlamentet och att vara riksdagsledamot? Och dessutom kommer knorren, vilket är roligast. Ja, den största skillnaden är ju att här nere arbetar man tillsammans med 28 länder. Och det är klart det blir annorlunda. Här ska det talas främmande språk jämt och ständigt. Men den stora egentliga skillnaden är ju att vi jobbar inte med majoritet och minoritet på samma sätt som man gör när man har en regering. För det har vi ju inte här i EU-parlamentet. Så det är lättare att stå för sina åsikter här utan att känna någon partipiska som det brukar heta. Sen om jag ska svara på vad som är roligast så vet jag inte om jag vågar säga det. Jag tycker i alla fall det är väldigt roligt att vara i EU-parlamentet. Det var Emma som frågade. En annan fråga lyder så här. Vad tycker du om Sveriges medlemskap i euron nu när det är kris och elände? Ja, nu är det ju så att vi inte är med i euron. Vi tillhör den grupp som inte har gått med i eurosamarbetet. Hur det blir för framtiden vet inte jag. Men man ska komma ihåg när man talar om euron eller euron att det handlar inte bara om mynt och valuta, utan det handlar också om att politiskt binda länderna närmare varandra. För det är klart att vi blir ännu mer, ska vi säga, sammanvävda om vi har samma valuta. Sen kan man ju säga så här att problemen med euron är nu så stora och svåra så vi kan känna lite skönt och tryggt och lugnt att vara utanför. Men vi ska inte skylla den här krisen enbart på euron. Man kan erinra sig att inget land har fått satsa så mycket statliga medel eller skattemedel på sin finansiella sektor som det heter, som Storbritannien. Och Storbritannien är heller inte med i euron. Det handlar egentligen om att stå upp för vad man har lovat, vara sann och ärlig och inte försöka fiffla med siffror. Då tror jag om man är moraliskt hedervärd i sin ekonomiska och finansiella politik, då är inte bekymren så stora med euron som de nu ter sig. Ja, sen kommer det då en fråga om Turkiet skulle passa in i den europeiska unionen. Det råder det ju delade meningar om, och det gör det väl om det mesta här i världen. Min personliga uppfattning är, och partiets personliga uppfattning är, och inte bara Kristdemokraterna i Sverige utan samtliga partier, möjligtvis med undantag av något, menar att det vore för väl om Turkiet, inte nu, men så småningom kommer in i EU-gemenskapen. Det är inte så som en del tror, att Turkiet till varje pris behöver EU. Och att Turkiet ska känna sig tacksamt om Turkiet får komma med i EU. Jag vågar påstå att EU behöver Turkiet. Och det är mycket att utveckla i de frågesammanhangen, men det får vi ta vid ett annat tillfälle. Behövs verkligen EU som ett fredsprojekt, undrar någon. Skulle inte Europa leva i fred även om EU inte fanns? Ja, det är klart, det vet vi ju inte. Men vi vet ju att vår historia är full av krig och blodspillan och våld och elände. Och nu har ju faktiskt vi klarat oss utan stora krig i Europa under 6 decennier. Europa, inte Europa utan EU, har ju fått fredspriset. Och det tycker jag var väl värt att ge EU fredspriset. Så vi kan väl konstatera hur det förhåller sig. Och min uppfattning är ju att EU-idén är den bästa tänkbara garantin för fortsatt fred. Ibland talar man om EUs soft power. Vad innebär det egentligen och hur märks den i så fall? Ja, jag tror att frågeställaren med den här frågeställningen menar att exempelvis
eller bör få som svar att när ett land, låt oss säga på Balkan, där är det fortfarande en del bekymmer, söker sig mot EU, så innebär det att man också måste ta till sig demokrati och respekt för mänskliga fri- och rättigheter och avskaffa en del av de lagar som inte är demokratiskt fullvärdiga. Man måste ställa upp för den europeiska identiteten som i allra högsta grad har just med demokrati och mänskliga fri- och rättigheter att göra. Så vill man med i EU så får man faktiskt acceptera att bli mer demokratiska i en del länder där man ännu inte är så riktigt duktiga på det. Östersjön, tar någon upp, är ett innanhav Sverige angränsar mest till. Det är också ett väldigt förorenat hav, skriver Karl här. Vad kan EU göra för Östersjön? Ja, det är ju så att många utav de stora, starka, ekonomiskt, tekniskt fullvärdiga medlemmarna i EU gränsar ju till Östersjön, 8 stycken. Och det är klart att vi måste ta samman och gemensamt se till att utsläpp och föroreningar upphör på sikt. Och det är ju tillsammans vi kan göra det. Vi kan ju inte låta ett land släppa ut vad det önskar för att komma billigare undan. Och så ska andra länder då hålla sig med striktare bestämmelser och lagar. Så jag menar att det är en fråga som i allra högsta grad visar att vi måste arbeta tillsammans och ge oss på samma problem. Förresten, i sammanhanget kan jag inte låta bli då att säga att vi har ett Östersjöseminarium nu på måndag den 12 klockan 18 i Europahuset. Och då har vi 2 lysande föreläsare där. Välkomna om det passar. Fick jag in lite reklam här också. Och sen bara ett par frågor till. Gunilla tar också upp det här med euron som fredsprojekt. Vi var inne på det. Hur kommer det sig att det verkar som om euron inte bara verkar göra oss fattigare utan även skapar fler konflikter? Samtidigt som vi i Norden, som har 5 olika valutor, handlar mer med varandra och är mer sams än någonsin. Ja, jag kanske lite eller i någon mån försökte svara på den frågan här tidigare. Jag tycker inte det är rimligt att stämpla krisen som en eurokris enbart, utan det är en moralisk kris i allra högsta grad. Och vi ska väl inte vara helt tvärsäkra på att vi klarar oss enbart för att vi håller oss för närvarande utanför euron. Jag satt själv i en regering mellan 91 och 94 som fick dras med dålig ekonomisk politik från regerandet från 70-talet fram till slutet av 80-talet, och så kom kollapsen då i början av 90-talet. Så det är inte så att så fort det blir ekonomiska bekymmer så kan man säga euron och att den då skulle vara ett elände för allt och alla. Den sista frågan som vi ska ta upp. EU beslutar i dagarna om sin budget. Hur kommer det sig att 87% av budgeten går till jordbruksstöd och regionstöd och inte till de gemensamma utmaningar som borde vara EUs huvuduppgifter? Ja, det är en fråga som man verkligen har all anledning att fundera över. Från svenskt håll har vi påtalat att detta är orimligt. Men vi är ju inte ensamma. Sverige är ett litet land och har inte hur många röster som helst. Vi måste se till att få ändring på detta. Samtidigt går det ju inte att komma bort ifrån att vissa länders jordbruk ligger på en helt annan nivå än det svenska. Och man kan säga att det varierar rejält. Och de här politikerna som kommer ifrån de här länderna, de är väldigt måna om att komma hem till sina väljare och säga: nu har vi ordnat ytterligare stöd åt er bönder så ni kan förbättra tekniken och djurhållningen och allt vad det är på era jordbruk. Men jag håller med om detta. Det här är någonting som vi måste ta itu med. Och mer pengar från budgeten
måste satsas på infrastruktur så vi kommer närmare varandra och inte minst på forskning och på förstås en del andra specifika områden också. Ja, det var mina enkla försök att svara på frågorna som har kommit hit, har kommit in kanske man ska säga. Och vi hoppas att fortsättningsvis få ha den här direkta kontakten med er som följer oss på hemsidan och Facebook och allt vad det heter. Tack ska ni ha och ni önskas en fortsatt fri och skön dag.